studion har vi nu Rossana Dinamarca som är Vänsterpartiets skolpolitiska talesperson. Välkommen. Tack så mycket. Och här är också Ulrika Karlsson som är Centerpartiets skolpolitiska talesperson. Du är också välkommen. Tack. Allt fler föräldrar köper alltså skattesubventionerad läxhjälp till sina barn. Vad tycker du om det? Jag tycker att det är bra. Därför att det visar att man tycker att skolan är viktig. Sen är det här ett exempel på den läxhjälp som barn kan få ta del av. Därför att det tycker jag är viktigt som visas i inledningen här. Att man kan köpa tjänsten, men det finns också föreningar som bidrar. Och många skolor ger också läxhjälp efter skoltid till exempel. Och det är viktigt att alla barn får tillgång till det. Absolut. Mm. Rutavdraget för läxhjälp har gjort att fler barn nu får hjälp och stöd med sina läxor. Är inte det bra det? Det är fortfarande de välbeställda som har råd att köpa den här typen av läxhjälp. Vi ska komma ihåg att vanliga människor har inte råd att lägga flera tusen i månaden på läxhjälp. Och vi menar på att alla ska ha rätt till hjälp i skolan för att nå målen. Vi har fått det här, jag tycker det här är ett symptom på, eller ett tydligt tecken på, en borgerlig välfärd. Där den som kan köpa sig hjälp, han får det. Vi vill att alla ska ha rätt till hjälp. Det är bara de som har råd som kan få den här hjälpen. Det är ganska många barnfamiljer framförallt som tar del av RUT-tjänster. Det finns ju fler än läxhjälpen som RUT-tjänst. Och det är ju ett sätt för människor att själv styra över sin vardag och få den att gå ihop. Men det är självklart att skollagen gäller att alla barn har rätt till den, det stöd man behöver för att nå målen. Så det är en grundbult. Sen kan det finnas olika vägar att nå målen. Och jag tycker det är bra att det finns olika alternativ. Men den grundbulten har ju ni krossat nu. Genom bland annat det här RUT-avdraget för läxhjälp. Därför att den innebär att det faktiskt inte är vem som helst som har möjligheten att köpa den läxhjälpen. Och det är kanske inte, som vi ser i det här inslaget också, kanske inte där behoven är, där de verkliga behoven finns som den hjälpen. Det kostar ungefär 200 kronor i timmen att köpa in läxhjälp. Ja, vi har också en kvarts miljon barn som lever i fattigdom. Vi har allt mer ökande klassklyftor i samhället. Jag tycker att man kanske bör komma ner på jorden och se att det här gynnar inte alla elever. Vi måste ha ett kompensatoriskt uppdrag. Det är skolan som ska ansvara för att alla elever ska kunna nå målen. Det ska inte handla om att man har valt rätt skola eller har rätt lärare eller rätt kompisar eller att välja rätt föräldrar. Den sista är ju lite svårt att göra, och därför är det oerhört viktigt att skolan faktiskt ser till att alla elever har rätt att nå målen, oavsett plånbok. Mm. Absolut. Vi har gjort det möjligt för fler att köpa den här tjänsten, men vi ser ju samtidigt att vi också har blivit ett väldigt stort ökat intresse för ideella organisationer som också erbjuder den här hjälpen. Skolor har fått upp ögonen, och det är ganska fascinerande om man pekar på att ett par timmars läxläsning i veckan, att man visar att det är viktigt med skolan, också leder till ökat resultat. För det här tycker jag är jätteviktigt, att driver det kvalitet så finns det olika vägar framåt. Vi har gjort det möjligt för fler. Jag är medveten om att inte alla har råd att köpa en läxtjänst, men där har skolan ett oerhört stort ansvar att se till att elever får den hjälp som man behöver. Ni vill att vi ska förlita oss på att eleverna når resultaten genom att man ska ha läxhjälp. Hur vore det istället? För jag tror att mycket av det här grundar sig i en oro hos föräldrar. När man ser att fritidshemsgrupperna bara växer och bara blir större, lärartätheten är låg, klassstorlekarna är stora. Om vi skulle satsa de där pengarna, som nu bara kommer de välbeställda till del, om vi skulle satsa de pengarna istället i skolan. Vänsterpartiet har lagt förslag om 6 000 fler lärare. Det skulle göra skillnad för samtliga barn och inte bara vissa barn. Och det är det som är skillnaden mellan som det handlar om det här, om omsättning, de 50 miljoner det handlar om. Om vi pytsar ut över alla grundskoleelever i Sverige idag, så är det en halvtimme per år och elev i den svenska grundskolan. Så det är en väldigt liten del av det som skulle komma förra barnen året till del. 2,5 miljarder, sen är det gäller, vi pratar om det som gäller läxhjälp. Om jag bara får avbryta, vi har ju en undersökning då i inslaget att vi har ringt till de 10 kommuner i Sverige som har sämst resultat bland skolbarnen. Och där fanns det inte något privat företag som sålde läxhjälp. Det här är landsortskommuner, det är som Centerpartiet brukar värna om. Är inte det orättvist? Jag tror att det ger en möjlighet för företag att faktiskt få upp ögonen för en efterfrågan som kan öka. Men också för de ideella organisationer som på olika sätt kan ställa upp och hjälpa till. Men tillbaka till att framför allt är det skolans ansvar i varje enskild kommun att se till att alla barn når chansen, når målen. Och att man också får det stöd man behöver för att nå sin potential. Och där har skollagen från 2010 skärpt kraven. Och därför ser jag att
Förhoppningsvis ser vi nu en positiv trend som faktiskt leder till ökade resultat för alla elever i den svenska skolan. Du ser inte att det här utvecklingen går på tvärs mot skollagen som vi hörde här generaldirektören från Skolverket säga? Det var väl inte så klart att det skulle gå på tvärs, men det är klart att varje kommun, varje huvudman för skolan, även friskolorna, de har ett ansvar för att se till att eleverna når målen. Men sen har också föräldrarna ett ansvar, och det kan man lösa på olika sätt. Och därför är det viktigt att det finns olika vägar att få vardagens pussel. Kan inte skolan koncentrera sig på de elever då, som inte har föräldrar som betalar för den här läxhjälpen? De här pengarna tas ju också någonstans ifrån. Istället för att förra året var det 2,5 miljarder som gick till RUT-avdrag. Varför skulle du inte satsa dem på skolan? Det skulle göra enorm skillnad för samtliga elever. Men ni är mer intresserade av att låta privata företag leka affär med skolan än att alla elever ska nå kunskapsmålen. Och jag menar på att här är det väldigt tydligt att man inte styr där behoven finns. Men nu blandar du äpplen och päron därför att det finns inga pengar att överföra på det sättet från den ena sidan till den andra sidan. Utan det som behöver vi göra för att skapa ökad tillväxt i Sverige, det är att fler är i arbete. Ja, anställ fler lärare. RUT-tjänsterna har lett till ökad... Alltså en ökad Men frågan tillväxt. Här är väl hur det påverkar likvärdigheten i skolan om alla elever får samma villkor. Ja, och då är det ju redan idag så, och det kommer alltid vara så att olika föräldrar är olika engagerade i sina barns skolgång. Men där måste skolan kunna kompensera och faktiskt sätta höga förväntningar på precis alla unga och se till att man också får det stöd man behöver. När jag var lärare för 10 år sedan så hade vi läxläsning 1 till 2 gånger i veckan. Vi kallade det för en studiegård. Det här är ju inte någonting nytt när det gäller läxläsning. Får jag fråga då, det ökar ju snabbt det här, men det är ändå fortfarande en ganska liten bransch. Hur kommer det se ut i framtiden? Jag är väldigt orolig för att visst, förut har det också funnits skillnader i att föräldrar med som har varit välutbildade har kunnat hjälpa sina barn på ett bättre sätt. Vi har sett att det har synts på elevernas resultat. Men er politik gör att de här klyftorna ökar än mer. För man behöver inte vara Einstein för att förstå att när man kan köpa sig läxhjälp, att det kommer att gynna vissa. Jag måste tyvärr avbryta er här nu. Vi hinner inte mer, men tack så mycket båda två för att ni kom hit. Tack.